tidigare i My Little Pony. Starlight Glimmer! Jag är säker på att jag såg henne, Spike. Välkommen hem, Twilight. Har vi rest bakåt i tiden för att se när Rainbow gör sin första regnbågssmäll? Utan regnbågssmällen kommer du och dina vänner aldrig få det speciella Cutie Mark-bandet. Det Starlight gjorde det förflutna förändrade saker och ting här. Jag vill inte leva i den där hemska framtiden vi såg. Det tror jag inte du behöver. Alla drottning Chrysalis bortbytningar som hittas i den här skogen måste förgöras! My little pony, my little pony. My Little Pony, vänskap är magiskt. Vänta, vi är inga bortbytingar. Jag är en pony och han är en drake. Som att vi går på det, va? Gör något drakigt! En oviss framtid, del 2. Det funkar! Chrysalis tjänar ju vad som helst för att rädda sina otäcka liv. Vänta. Vi får snart se om de bortbytingar är. Men jag tror att något annat ligger bakom det här. Sakura, snälla, du måste lyssna på oss. Under denna salva kan ingen bortbyting bli. Den avslöjar sanningen inuti. Oh! Vad är det som händer? Det som händer är värre än något jag vill minnas. För det är vi som inte borde finnas. Jag tror jag kan förklara. Det kan du nog. Men vi kan inte ta det här. Chrysalis och hennes armé i närheten är. Bortbytingarna tog över för inte länge sedan. Men jag anar att i din värld det inte känns igen. Chrysalis och hennes armé försökte erövra Canterlot, men jag och mina vänner stoppade henne. De vänner som du känner är tyvärr inte här. Men berätta om detta så att jag mig allt lär. Starlight Glimmer, en pony som reser tillbaka i tiden för att stoppa alla mina vänner och mig från att träffas. Är det dessa vänner du nu omförklarar som håller Equestria utom fara? Jag antar det. Men det här är andra gången jag reser tillbaka och den här världen är ännu värre än den förra. Om Starlight gör samma sak varje gång i det förflutna, hur kan då nutiden vara så olika? Ah, tiden är som en flod och minsta lilla förändring i dess rutt kan göra att allting nedströms blir helt kaputt. Denna del av skogen mörk och fuktig är, men det gör att ingen finner vårt läger här. Det här är ju mysigt. Snälla, ni måste hjälpa oss. Bortbytingarna attackerade Ponyville. Vi har knappt på att komma undan. Någon bortbytingsattack var det ej. Bara en av dem som är här och letar efter mig. Det var inte det lättaste att hitta dig, Sakura. Vilken underbar plats ni valt för ert lilla motstånd mot mig. Det ser verkligen smakfullt ut. Men kom igen nu, Sakura. Vi är många fler än ni. Jag vet att du inte vill att någon blir skadad. Om du följer med oss till fängelset i Canterlot så lovar jag att ingen annan blir skadad. Varför skulle hon lita på dig? Borde du inte åtminstone försöka? Chrysalis kanske verkligen håller sitt ord. Spring till kartan. Gör som vi sa. Hindra Starlight så att världen blir bra. Dags att bestämma sig, Sakura. Även om det du säger stämmer nu skulle vi aldrig ge vika för en sån som du. Ja! Ah!
krävs mycket mer än så. Tur för dig då, för jag har mycket mer att ge. Du måste verkligen öva på att sikta. Wow! Vad gör du? Du måste genomföra tävlingen. Aldrig! Det här är mycket mer spännande. Där ser du. Du kan inte hindra mig vad du än gör. Åh, nej! Det var konstigt. Ja, du menar uppenbarligen inte att vi faller, för det verkar som att det blivit vår grej. Nej, de andra gångerna vi kommit tillbaka så har det varit dag. Men kolla! Varför tog kartan oss tillbaka på natten när det var dag när vi åkte? Vi kanske ska fundera på det senare. Som jag kommer ihåg det. Rarity? Slottet är inte öppet för allmänheten idag. Alla broderivävar ska bytas ut igen. Rarity, det är jag! Jag umgås inte med drakar. Jag känner ingen pony som gör det. Rarity, du måste lyssna på mig. Equestrias framtid står på spel. Jag vet inte hur du vet mitt namn, men jag är för upptagen för att lyssna på några turisters löjliga fantasier. Jag måste tillbaka till kartan så att jag kan stoppa Starlight från att ändra historien. Varje gång jag kommer tillbaka till nutiden så är den värre än den förra. Tidsresor, säger du. Det är verkligen något jag skulle vilja se. Berätta nu för mig hur du gör för att resa i tiden. Prinsessan ställer en fråga. Om ni inte vill hamna i fängelsehålan så berättar du för henne vad hon vill veta. Ingen pony i mitt rike förutom jag får besitta en så mäktig magi som kan ändra det förflutna. Ditt rike? Vems annars? Celestias förstås. Min syster har varit fängslad på månen i åratal. Men det är ingenting mot det straff hon gav mig. Och nu, berätta för mig om dina magiska tidsresor. Okej. Twilight, nej! Vi har inget val, Spike. Jag kan ta dig dit, men då måste du ta dig förbi timmervargarna. Jag är härskare över hela Equestria. Tror du inte att jag kan ta hand om några timmervargar? Nej, det vet jag att du kan. Och om du funderar på att försöka rymma, så skulle det sluta väldigt olyckligt för din vän. Hur fungerar det? En pony från min tid använde en formel för att resa bakåt och ändra det förflutna. Och nu ska du ge denna formel till mig. Med formeln så ska jag försäkra mig om att harmonins element aldrig hittas. Och mitt rike kommer bestå för alltid! Kommer inte ske. Va? I min värld så hittade mina vänner och jag elementen och använde dem för att besegra dig. Och jag ska göra allt i min makt för att få tillbaka den världen igen. Mer än någonsin vet jag hur viktigt det är att stoppa dig. Jag har lycka till. Ow!
Twilight? Nej, du hade rätt. Jag kan inte stoppa dig. Men du kan inte hindra mig från att försöka. Och vi skulle fortsätta i all oändlighet. Om det är det som krävs för att du och dina vänner inte ska få till ett lilla Cutie Mark-band, så är jag nöjd. Det du gör får större konsekvenser än Cutie Marks. Allt vi gör här i det förflutna, den minsta förändring, gör enorma förändringar i framtiden. Ja, och sen kommer väl du berätta att hela Equestrias framtid hänger på det som jag gör. Det gör det. Bespara mig ditt övergödda ego. Inga vänner, inte ens prinsessan Twilight är så viktiga. Jag vet inte hur viktiga andra ponys vänskap är för framtiden, men jag kan visa dig hur världen ser ut utan min. Var är vi? I framtiden. Eller rättare sagt, nutiden. Men det finns ingenting här. Jag önskar jag kunde säga att jag är chockad. Men alla världar jag kommer till är värre än den förra. Jag vet inte varför mina vänner och jag är så viktiga för Equestria, men vi är det. Jag tror inte på dig. Kom igen, Starlight. Se dig omkring. Som jag sa, allt vi gör i det förflutna förändrar framtiden. Även den minsta lilla sak. Och det du gör nu leder hit. Jag vet att jag inte kan stoppa dig. Men om du fixerar det här så kanske du ändrar dig. Ändra mig? Du vet ingenting om mig. Jag var helt nöjd och lycklig innan du och dina vänner kom och förstörde allting som jag byggt upp. Jag vet inte vad som hände som fick dig att göra en by utan Cutie Marks. Och jag är ledsen att jag och mina vänner var tvungna att ta den ifrån dig. Vill du veta vad som hände mig? Jag ska visa dig! Vart är vi? Din lilla karta har varenda liten del av Equestria. Och den här delen är mitt hem. Sunburst och jag gjorde allt tillsammans. Jag tror inte ens att vi var ifrån varandra alls. Förrän idag. Hans familj såg hans magiska förmåga och skickade honom till Canterlot. Men jag såg honom aldrig igen. Varför inte? På grund av hans Cutie Mark. Han fick sitt, men inte jag. Han drog vidare, men inte jag. Jag stannade här och fick aldrig någon mer vän. För jag var rädd att de också skulle få ett Cutie Mark och försvinna från mig. Det är ju inte sant. Ett Cutie Mark kan inte ta dina vänner ifrån dig. Alla har inte sån tur att de får sina Cutie Marks samtidigt som sina vänner. Du vet inte hur det är att mista en vän på grund av ett Cutie Mark. Men så fort jag stoppar regnbågssmällen så förstår du. Och när jag har förstört den här rullen så kommer du inte kunna förändra det. Starlight, du har rätt. Jag vet inte vad du har gått igenom. Men jag vet också att du inte kan göra så här. Jag har sett vart det leder och det har du också. Jag såg bara vad du visade mig. Vem vet vad som verkligen kommer att hända? Jag har sett det dussin gånger. Det kommer inte att gå bra för Equestria utan mina vänner. Åh, vad är det som är så speciellt med dina vänner? Hur kan en grupp ponyer som är så olika vara så viktiga? Det är just olikheterna mellan mig och mina vänner som gör vår vänskap så stark. Jag trodde att Sunburst och jag var lika. Men det var inte sant och vår vänskap slets i bitar. Men försök igen. Skaffa nya vänner. Och om något händer som du inte har kontroll över, så jobba på det tillsammans. Det är det vänskap betyder. Och det är inte bara min vänskap som är viktig för Equestria. Alla är lika viktiga. Vi hamnade här när er vänskap tog slut. Men tänk på alla andra som väntar på att få bli vän med dig om du ger dem en chans. Hur kan jag veta att inte all vänskap slutar på samma sätt? Det är upp till dig att se till att de inte gör det.
vänskapslott. Check! Vad i hela Equestria var det? Är alla ponnier okej? Okay? Klirande! En grupp otroliga vänner. Check! Ja, Spike. Det verkar som att vi är hemma. Och vad gör hon här egentligen? Det är liksom en lång historia. Alltså, jag vet att min regnbågsmäll var asgrym, men jag trodde aldrig att hela Equestria hängde på den. Eller på oss! Jag tror det är mer än så. Vänskap knyter samman hela Equestria, och om man tar bort en grupp vänner så försvagas magin. Jag kan inte fatta att ni liksom reste genom tiden. Den där Starlight måste vara riktigt magisk alltså. Hon har helt klart mer talang för magi än någon ponny jag har sett. Min magi kunde inte hindra henne. Jag var tvungen att få henne att förstå. När jag väl förstod det så föll allt annat på plats. Men om hon är så otroligt mäktig så kan vi väl inte skicka iväg henne, eller? Faktum är att jag planerar något annat för henne. Jag vet att det jag gjort är oförsvarligt. Men jag vill att ni ska veta att jag är redo för det straff som ni anser är rätt för mig. Jag har tänkt mycket på hur dåligt Equestria klarade sig utan bara vår vänskap. För även om bara en vänskap dör så kan effekten vara ödesdiger. Ja, jag om någon vet att det är sant. Och det är därför jag har bett dig komma. Om du är villig att lära dig så är jag villig att lära ut det jag kan. Du kan få vara med och göra Equestria till en ännu bättre plats. Hur börjar jag? Att börja är lätt. Allt du behöver göra är att skaffa en vän. Och du har 7 stycken runt omkring dig här. Jag trodde aldrig att jag skulle få en chans att börja om igen. Jag trodde aldrig att det skulle gå att bara kliva in och få en vän. Det är aldrig för sent att förändras. Tiden är här, vi alla vänner till dig är. Vänskapen består av vad man ger. Och om man gör det rätt så går inget snett.